Börjarna, över till en tv-studio i Lahtis. Det såg ett tag ganska mörkt ut inför Lahtis-VM. Gunde Svan, influensa, sjuk i 3 veckor vid jultid, och så kom då en frejdig förkylning strax före VM-starten. Torgny Mogren hade hittat en ganska olämplig svamp ute i skogen, åt den och blev matförgiftad. Och Lasse Håland, han körde skoter alldeles för mycket och för hårt och fick knarr, inflammation i ena handen. Men hörni, som i trollslag så sitter dessa tre herrar här i studion som etta, tvåa och trea på dagens 15 kilometer. Är det inte märkligt så det kan vända, Gunde? Ja, men det är väl bevis på att idrotten har en speciell tjusning, att det mesta kan hända i idrott. Var du någon gång under den här tiden, under sjukdomstiden, orolig för att det kunde barka av skogen om du lagtes? Ja, den första gången var det väl ganska lugnt. Det var ju så pass långt kvar då, men jag blev förkyld nu sista gången, så då var jag orolig, för att en vecka innan VM och förkyld igen, det brukar jag inte peka på något bra, utan då var jag lite orolig. När jag träffade i skogen häromdagen så sa du det att jag kunde kanske ha kört 3 mil. Ja, jag vet inte. Jag tror det var klokt att stå över, för att jag kanske får stå över någon annan distans istället. Och jag kunde ha förstört hela VM om jag hade åkt och det har tagit om. Idag tycker jag vid starten så såg det ut som en arabiskt fullblod. Du stod liksom och sparkade bakut och ville iväg så fort som möjligt. Ja, jag var nog lite överladdad idag. Jag har gått sen i fredags då och laddat upp, och det blev kanske i mesta dag. Gick ut vansinnigt fort, 8-9 sekunder bättre än tvåan vid 1,6 redan. Ja, det var väl lite för fort. 5 sekunder skulle jag. Fick du känna av det sen under resans väg eller? Ja, mellan 3 och 7 någonting så kände jag att det var nog så hård öppning, för att då tyckte jag att det är svårt att hålla farten. Var någonstans fick du känning av att det här grejer är ändå? Ja, vid 10,2 kilometer. Jag fick tiden där jag var 25 före, så då tänkte jag att det här kommer att greja. Då behövde du inte gå för fullt in mot mål? Ja, nog gick jag för fullt, men man behöver inte ta det allra sista. Och du visste precis hur du låg till, du fick baktid hela tiden? Ja, det funkar bra. Ja, skön känsla att komma in på starten. Ja, verkligen. Första segern i Lahtis. Jajamän. Här har du inte lyckats tidigare? Nej, aldrig. Nej. Och det gör väl ännu roligare att få vinna nu. Torg nu då? Vad är att säga? Det är inte lätt att rå på Gunde när han är i stöten. Nej, det har jag sagt förut också, att en Gunde i kanonform och i slag då är det nog inte någon som rår på honom. Du låg 2 sekunder efter Lasse Håland vid 7,5 kilometer. Men du hade krafter kvar. Jaha, jag gick jämnhårt kan man säga. Så att jag fick gå som det gick då. Jag gick ju på vad jag kunde i alla fall. Det räckte då. Ni tränade ju lite grann ihop tydligen, du och Gunde, igår va? Ja, jag var ute igår och tränade lite grann. Och? Ja, jag förstod att han verkar pigg då, så jag förstod att han var sugen och i bra slag då. Man anade ju att det, vart det skulle gå i alla fall. Du förstod att du kanske skulle sikta in det på silvret? Ja, nästan. Men att jag visste att jag skulle vara tvungen att göra ett kanonlopp i så fall om jag skulle rå på han. Känner du dig helt 100% i kapp nu efter den här svampköret? Ja, det gör jag. Jag är nog i kapp, det är jag. Fattas kanske lite grann. Jag tycker den här rappheten jag haft förut i benen fattas. Men jag tror den kommer. Det kommer mer och mer, känns det som. Det låter ju bra inför stafett och inte minst inför 5 mil. Ja, jag kan alltid hoppas. Ska du köra 15 kilometer klassiskt? Nej, den står jag i. En Gunde vill köra? Ja, det vill jag. För att jag har ju stått över den distansen nu. Så. Ja, det får vara nog. Ja, nu får vara nog. Lasse Håland då? Hur kan en stockholmare gå och vinna VM-medalj i längdåkare? Ja, säger ni. Ja, det är jag som frågar. Nej, jag har hållit på med skidor när jag var liten. Sen har jag fortsatt då. Det finns ju inte, har ju inte alltid funnits lämpligt träningstillfällen i Stockholmsverket. Nej, det har varit dåligt. Och vi har haft verkligen dåliga vintrar ibland. Du gick ut hårt idag som vanligt. Ja, det har blivit en vana, verkar som, att gå ut hårt. Men sen, ja, jag kände av det sen på slutet, var jag trött. Vet du att du och Prokhorov låg lika när det var 700-800 meter kvar? Ja, jag hörde det sen. Men du åkte snabbast in. Ja, jag försökte. Tog den där böjen ner ganska fint? Ja, ja, det stämde bra. Ja. Vi ska avsluta det hela med, jag tror jag har lite presenter, framförallt till Gunde Svan.